Pinkston, thank you, thank you. Shalom, you made it in! Hey, Jofki, kalla. Det var det ett begrepp som kan... Beskriv det här. Hva det for noe? Det fette mais. Det fette fucking snart. Det her fette mais! Fette fucking snart! Fransjulbomse! Så blir det lovelig hang. Bobber, vi skal bobbe som et bobberband. Og når vi på business, skjønner alle det an. Det fette mann. Hva jeg ikke liker det så vanvittig. Hva når vi ender i sin og skipper i viktig ting. Og vi vil klikke av oss lykke, da vi får det ikke. Ey! Ey! Så sånn ikke, ikke, ikke. Og nå du tipslutter, fri faen. Har du aldri sett første utgaven av din size? Blakke siste drittdeis. Og vi da så tar vi kvitt med slekker av oss. Vi råper vi av bikere, bankere, blittere. Det eneste rinker jeg på følge Ustere. Vi gjør det for kattere, kvettere, vippere. Mega pizza bordere, så vi kan fortsette hittere. Lykke bra, og det blir rinker tapere. Vinner og tapere, fitte bra. Men det er for alt, og ikke skiftes dikere. Hvem av det gjør det like hardt? Ikke sant, det er fleste bra. Hvordan vi nøyser det, og kommer vi nøyser. Og hvem vi kan det fette nei. Yeah.
Det är fucking boys min maska och falska. Nu är det bra från bara en party. För jag är duktig. Det är inte en och sallig. Man är det som är som en tärning. Du har det en liga. Si oh. Si oh. Si oh. Si oh. Så fången lovar jag det är din sola. Han rör då icke det och ge återhörning. Han tyder krönt, hon är betalning. Han skriver rätt ut, är du rätt ut, blir du rätt ut. Kalla upp i din gamla, han satt ut, du rätt ut. Vi kör mina hejder, hejder blir så. Rätt och rätt att de har prisa. Han drar sig, till maten lovar nu det plats och äter prisa. Låt i min hopp i prisen, det är din kik, är för prisa. Du har hört på plats. Så höll ut att du får röra blås. Efter att vi kommer, bryr om du har fått röra blås. Okej, vi gör det här en gång till. Det är här det vi fasta. Finns det inte fast, vi gör det en gång till. Det är här det vi fasta. That's right. Vet du vad? Det här hade aldrig trodde jag skulle se. Men vi är snart färdiga. Och att det är som att ta gott emot Stisman och Löf. Men först. För även om jag säger det är mötet av Löf på byen. I Fredrikstad så trodde jag skulle tuffa mig för jag kunde mycket om heavy metal. Jag kunde inte så mycket om heavy metal. Inte så mycket som allt, det är helt sant. Vi kommer från Bögdö, det är något att respektera heavy metal.